Da! Börja bara. Där böljeskummet spolar stranden. Stod vi och ryktade med skrapor. Fast nu känns det liksom, nu tappar jag lite momentum här. Om det är någon som sitter här ute som kan bedöma dig, så vet den personen mycket väl vad ordet momentum betyder. Du behöver inte trycka upp det. Stod vi och ryktade med skrapor våra hästars mat. Tycker jag att du tappade momentum. Förbrödring. Va? Förbrödring. Förbrödring. Mm, det var ingen bra ord. Nej! Jag säger nej, du säger inte. Men jag känner mig jättedålig nu. Ja. Förbrödring. Nu blev jag rörd av mig själv. Mm. Förlåt. Gud, jag blev så nervös. Jag vet inte. Tvivlar du på att du är begåvad? Ja, men det händer väl ibland att jag gör, absolut. Att jag... Men varför tror du då att du kan ställa dig på scen? Du har en jättebra profil från höger sida. Aha. Här. Om jag skulle sitta och titta på någonting, så skulle jag tycka att det där huvudet framför mig. Aha. Som publik vore oerhört ovanligt. Aha. Att det bara blir en del av möblemanget. Du är nästan osynlig. Jag ska ju ha mitt ansikte, min kropp ska ju vara vänd mot publiken, åtminstone ibland. Det finns miljarder människor som bor runt om i världen. Ja. Tror du att allting handlar om dig? Nej, men det är ju ändå min föreställning, Andreas. Det är ju ändå jag som ska göra det här. Det måste ju ändå vara jag. Shakespeare, Racine, Molière, Corneille, Marivaux! Är det verkligen en evolution? Behövs din föreställning? Jag har inget emot att du gör en föreställning. Men säg inte att det är din föreställning. Textorden. Ja. Jag vet, men det är inte så lätt. Man försöker och så liksom... Texten. Stavar du Henrik med C eller K? Med K? Med K. Är det okej? Okay? Känns det... Man kan inte skapa under de här omständigheterna med någon som är så aggressiv som du är. Det går inte! Det enda jag vill göra är att skapa subtil, balanserad konst, Andreas! Så här bra har du aldrig varit. Känn inte för mycket, utan bara gör det. Ja, jag kände att jag kände. Nej. Alltså jag klarar inte det här. Vet vad du gör? Du får mig att bli en mindre människa. Nej. Henrik. Du låser mig fullständigt. Snälla, jag kan inte jobba. Nej, jag kan inte jobba under de här omständigheterna. Okej, förlåt. Förlåt mig. Förlåt mig. Det är ett ord som du skulle ha sagt. Som första ord, ska man säga, inte i bollet. Ja, tack. Det var roligt. Ja, det var jättekul. Och om du behöver någon som gör något eller sådär så. Vad, i min, i showen? Ja, eller har du mitt nummer? Eller? Nej, men vet du vad, ta det med min social media manager. Ja. Och lycka till med Peter Pan och hela liksom. Ja, just det. Social media manager. Ja, hon är här utanför. Allt är digitalt nu mer, så att det är... Jaha, liksom. Ja. Det är kul att du håller på, Andreas. Jo. Hej då. Kul. Hej, ha det bra. Okej, inte Hippolytos då.